Vad ska ni göra idag då, grabbar? Testa godis! Testa godis! Wow. Där går det, där går det. Vad ska ni börja med nu då? De här. Okej. Okay. Vad är det för något då? Det är choklad. Är det någon choklad? Ja, kolla. Stor boll. Det är något i där. Ja. Som liksom, det var chokladen. Oj, vilken stor boll. Oj! Oh. Vad var det för något? Som här. Mm. Ja. Smakar de gott? Mm. Ja. Härligt. Och vill ni testa sen då? Godisen. De här då? Ja. Den stora påsen. Och du är? Får du öppna den där? Ska jag hjälpa dig eller går det bra? Du. Det är jag som själv. Du kan själv, ja. Du vill hjälpa mig. Ja. Det var sådär. Nu får du prova den där. Nu får ni prova den godisen då. Kolla i. Vad var det i? Är någon grej? Vad var det för något? Det var äckligt. Var det? Var den äcklig? Ja, som en tröja. Som en, smakar en tröja? Ja, jag vill ha sånt där. Du vill ha sånt? Ska ni ta lite rosa drickar då istället, tror jag? Vad tror jag att det här är då? Vad sa jag att det var? Chokladmjölk. Det är jordgubbsmjölk, tror jag att det är. Jordgubbsmjölk, hör du mig? Mm. Varsågoda. Skåla, grabbar. Ska ni skåla? Nisse? Han var törstig. Oj. Var det gott? Drick upp det. Ja. Drick upp det, ja. Vad var det där då, grabbar? Bra. Vad är det då? Jag tog inte den. Härligt. Jag har dem. Du får den sen. Nisse, det finns ju massor med annat som ni ska prova nu först. Så får du chokladbollen sen. Den här! Den! Oj! Där, varsågoda. Får ni ta varsin? Är de helt ser ut som dig? Ja. Kolla, de är ju dig. Vad smakar den, Nils? Däckar. Det smakar däck. Det smakar däck. Den smakar... lampa. Den smakar lampa, den. Ja. Vad är det som är i? Ja, tack. Vad är det som är i då? Det var ju något i rosa inuti. Vad är det för något? Jag kan inte öppna. Nej, vi får ta en stor tugga då. Kanske kan smaka vad det är för någonting i. Det är nog choklad. Det är nog choklad. Ja. Rosa choklad. Varsågod, Loke. Där var den. Mm. Vad var det där då? Och det är... Vad var det för något? Kan du visa upp vad det var för någonting? Är det det? Sån här var det! Är det sådana ni äter på? Nej. Vad var det då? En sån där till mig! Jag tror det är bara en ilugg, Nils. En sån där till mig. Det var det. Det var det. Hur smakar de där då? Var det som ostbågar? Jag tror att de smakar... godispeppar. Godispeppar. Jag vill ha sånt där. Inte det bara på nu? Jag vill också ha sånt där också. Ja. Spara på dem nu så att du inte blir för mätt. Vad sa du? Det smakar cola. Smakar det cola? Smakar cola? Får du också smaka, Loke? Se vad du tycker du smakar sånt. Den smakar hus. Kollar du efter saker som du ser och sen smakar sakerna så? Mm. Smakar inte så något? Är vi öppnat den? Vad smakar den? Var den söt eller var den sur? Den var god. Den var god. Var ja. Mm. Den var, min var inte sur. Nej. Den luktar ju hus. Luktar den hus? Ja. Ska ni prova det där bandet nu då? Den har de. Men hur är du då, din lilla tjuv? Vi måste ha av den lite då. Här var Nisse och Loke. Oj, vad säger man då? Tack. Varsågod. Vad smakar det där? Vad är det för någonting då?
Det var lite sur. Var den lite sur? Det var lite surt. Den här luktar peppar och godis. Tycker du också att den var sur? Där var den inte sur. Det var inte sur. Vad är det där för någonting då? Kolla, det är allt runt. En stor marshmallowstång. Ska pappa öppna den? Och jag la min. Det smakar gott. Den var god, tycker du? Ja. Här, Loke. Oj. Oh, den är ju det är stor. Var den god? Jag kommer äta upp den ormen. Är det en orm? Ja. Oj. Jag gör den till en orm. Hur smakar ormen då? Godis, peppar, gott mat. Vad smakar din orm, Nils? Peppe. Peppe. Det kommer sådär. Ja. Sitta fast den igen. Kolla, den badar. Mamma här. Ska lägga den på sparis. Jag vill spara den. Jag droppar. Vad säger man då? Den smakar lite mer. Nej, ursäkta. Ursäkta. Vilken vill du prova nu då, Nils? Den här. Jag hoppar det. Hoppar! Ja, den hoppade! Nej, den var sur. Var den sur? Den luktar! Nu ska jag tycka att den var jättegod. Men den... Är det tugg i mig? Ja, är det tugg i mig? Går det bra nu? Ew! Ja, det tugg i mig. Blä! Tyckte du inte att tugget mitt var gott, Loke? Nej. Då har vi som tugget mitt. Jag ser det. Jag vill ta den i godisen. Den stora påsen. Jag fastar den, tycker jag. Det ska vara något toppy av något slag. Jag får Loke. Men jag vill gilla den så. Det är det videon på Insta. Det var surt. Var det ingen bra? Här måste du testa om du tyckte om det, Loke. Jag provar den. Ja. Du kan ta den. Jag tycker vi. Men han är ens tugga. Gick han inte ens att tugga på? Den fastnar med i mina tänder. Ja, nej, den gick inte att äta helt enkelt. Men den här! Vill du äta och prova de här vita nu? Ja, det gick ju. Hur smakar den då? Goda. Vad god? Jag tar öppna den redan fel. Oj! Ska vi prova de där i de här vita nu då, Loke? Någon som du ville prova? En cykel då! Var det en cykel? Du säger det saknas lite bitar. Det saknas lite bitar. Ska jag öppna den, Loke? Ja, din lilla kåre. Oj, den här var lite demolerad. Oj. Demolerad? Ja. Okej. Okay. Jag har lite emolerad. Den här var lite finare. Titta så, skulle den se. Bulle. Min var lite trasig. Ja. Var det gott? Nej. Nej. Vad smakar den då? Inget. Oj då, det var inget bra betyg. Jag var inget. Smakar inte din heller något? Ja, men den... Vad smakar din då, Nils? Bulle. Bulle. Mm. Det ser ut som sådana som man kan få i glassen ibland. Mm.
som glas. Åh, de är ju randiga. Ja. De var goda. De var goda. Ja. Mm. Smakar de banan? Äpple. Äpple? Eller smakar de jordgubb kanske? Jordgubb. Miss luktar äpple. Luktar din äpple? Det går. Går den nu? Går den till spadhyllan? Ja. Wow, vilken... Vilken läskig, va? Läskig. Det ser lite grann ut som att det är... Chiafrön. Mm, det var precis det jag tänkte säga också. Den vill inte bli grodyngel. Den tycker jag om. Cocktail flavor. Cocktail flavor. Jag håller pröva den. Är den alkoholfri, Sofia? Jag tror det. Jag kan själv! Vet du vad, jag tror pappa får göra det här. Tyckte du det var gott, Nils? Nej. Jag var lite surt. Var det lite surt? Han drog det upp. Ja, han tyckte nog kanske att det var lite gott ändå. Mm. Mm, ja, precis. Åh, det finns två sådana. Det var det. Mer sån här. Här då, grabbar. Har ni varsitt sånt där band? Jag har lite det. Du har en annan smak på det här bandet, Nils. Det är kolla smak på det. Jag vill inte ha det. Nej. Den luktar varm choklad. Luktar varm choklad? Min bulle, den luktar varm choklad. Oj. Den bästa utstavningen på ketchup någonsin. Ketchup! Kolla! Den är spetsig. Det ser nästan ut som en glass. Här är en glass. Är en glass. Vad smakar chipset då? Mm. Hål. Hål? Vad tyckte du att chipset... Kolla! Kolla! Hål! Ja! Vad är det roliga? Ja, är det kikarchips? Jag ser inte dig. Nej. Jag ser inte dig. Vad smakade chipsen och grabbar? Inget. Inget? Smakar de inte ketchup? Jag det är ganska rena alla kompisar. Här. Du vill ha fixa. Ja, en till däck. En till däck. Den är till bilen. Oj. Den är till bilen. Ja. Den rullar till bilen. Vad smakar den då, Nils? Ingen däck. Var det inget? Nej, nu är det inget däck längre. Nils, kan du säga donut? Donut. Format som en... Vilken siffra är det här, Loke? 8. Ja. Får vi dela på donuten? Nej. Jo, kolla. Vi får varsin bit. Den luktar noll. Noll? Vad smakar den då? Inget. Ingenting den heller? Nej. Den var lite sur. Den var sur. Var det gott? Nej. Ingen god den heller. Mm. Det ser inte heller ut att vara så där supermycket chokladfyllning i. Nej, det ser väldigt torr ut. Ja. Var den torr? Ja, ananas. Det var lite surt. Den ananas också lite surt. Här. Det är som det är bitar av ananas i också. Oj. Mm. Var det gott? Det var lite inte surt. Nej. Vad smakar det då? Det var gott. Det var lite gott. Var det lite gott den? Ja. Så då grabbar, nu har ni provat på allting. Vad tyckte ni var godast? Allt. Tyckte allt var lika gott? Men lite var surt. Lite var surt. Och lite luktade tröja. Och lite luktade tröja. Men godast var, om du måste välja ut någonting som var absolut godast, vad var det då? Ketchup. Vilket tyckte du var godast av allting då? Tugim. Kan ni säga, om ni tyckte om videon så tryck en tumme upp. Tyckte ni om videon, tryck en tumme upp. Ja. Tummen! Långt upp. Tummen! Tummen så långt upp. Tummen upp! Den upp! Den upp! Jag når inte. Och vad ni då försöker säga är att om ni tyckte om den här videon så ska de trycka en tumme upp, eller hur? Och om de vill se Loke och Nils testa lite mer grejer så får de jättegärna kommentera det. Igen. Och att de ska prenumerera, eller hur? Det ska
Ja, jag igen. Tack för att ni tittade.